För oss är demokratin en fråga om människovärde. Och människovärde, det är de politiska friheterna. Rätten att fritt få uttrycka sin mening. Rätten att få kritisera och bilda opinion. Människovärde, det är rätten till hälsa och arbete, utbildning och social trygghet. Människovärde, det är rätten och den praktiska möjligheten att tillsammans med andra forma framtiden. Dessa rättigheter, demokratins rättigheter, kan inte få vara förbehållna ett visst skikt i samhället. De måste vara hela folkets egendom. Socialdemokratin har alltid betonat den politiska demokratin som ett värde i sig. Det förekommer ibland löst prat om så kallade borgerliga friheter och om den borgerliga demokratin. Men det är ju våra friheter det är frågan om. Det är vår demokrati det är frågan om, som vårt folk med möda tillkämpat sig och som vi socialdemokrater alltid till det yttersta kommer att försvara. Samtidigt har socialdemokratin alltid betraktat demokratin som någonting mer än formella rättigheter. Vi har betraktat den som en väg att förverkliga människors önskningar, genomföra sociala framsteg, omdana samhället. Så här sa Per Albin Hansson: först ska vi befästa den politiska demokratin, därefter ska vi förankra den sociala demokratin och den sociala välfärden. Sedan är tiden inne att gripa sig an med den ekonomiska demokratin. Wigforss har ju ständigt hävdat att man inte, när man en gång accepterat demokratins principer, kan dra en gräns för demokratin. Den som öppet godtagit en demokratisk likvärdighetsprincip kan inte sedan efter sitt behag avgränsa dess tillämpning till vissa livsområden. Vad är det vi bemödar oss om? Vad är det vi behöver? Mat förstås. Ja, hönor då. Men vad är det vi söker? Det här samhället som socialdemokratin har i någon mån, eller rätt mycket, byggt upp. Har byggt upp, låt oss säga så. Det är inte så jävla pjåkigt. Därför att folk har mat och de har husrum och de flesta har det. Va? Så att sitta här och gnälla och säga att vi lever i ett katastrofalt samhälle. Om man är i Bombay eller som jag var för några år sedan nere i favelierna i Rio de Janeiro. Och sitter där med folk som inte har... Där skiten och urinen rinner mellan husen, så att säga. Så kan man ju tala om att här måste göras någonting. Och här måste göras någonting nu. Och det görs ju alldeles för lite, givetvis. Och om man också vidgar blicken mot hela planeten, så blir man ju förskräckt över att det ser ut som det gör. Och att det har sett ut och att vi gör så lite. Men då menar jag att då kan man säga, men låt det vara som i Sverige. Det är inte så jävla dumt och folk har fått jobb och även om arbetslösheten växer. Det är ingen katastrof, men det är det ändå. Det är det ändå. Därför att, om jag minns rätt, så talar Palme om att varje människa har rätt till ett värdigt liv. Ett liv som innehåller inte bara att de sliter och jobbar och får ihop det hyran, utan någonting mer.
en värdighet, en medkänsla, en känsla av att man är med i någonting större, att känna sig lite betydelsefull och så vidare. Va? Om man då ser att en del människor, som nu tidningarna, ekonomidelen är ju snart tjockare än kulturdelen i tidningarna. Varför vet jag inte. Och att vi hela tiden presenterar folk som har gjort nya klipp och sånt. Vad fan är det att läsa om det? Vad ska man läsa om det? För jag är i alla fall inte intresserad av det. När jag växte upp så kunde man ju gå över till varandra, och det hände väl fortfarande, och låna en kopp socker eller en kopp kaffe och prata med lite om det. Och man kände att de andra fanns, man kände att det fanns en lojalitet och en solidaritet och en... man kände att man var omgiven av människor som också hade en känsla för de andra. Man hjälpte varandra helt enkelt. Men det är ju lätt också att den känslan försvinner bland de människor som behöver varandra. Därför att andan, tror jag är ett bra ord i det här sammanhanget, har blivit att göra klippet, att passera de andra i ting eller hus eller vad fan det nu är. Det smittas ju över på barnen också. Jag sa ju i ett program där jag inte försökte vara så allvarlig om, så frågade en reporter mig om det finns något kännemärke för den här girigheten. Och då sa jag att det gör det, fast det är ingen som vill tala om det. Det är att det växer ut en liten knorr, svans i röven på de som skor sig för mycket. Och det är därför de ofta har kavajer med de här locken på. Så att, och även, jag sa att tanten på Enskilda banken, jag vill inte säga namnet, hon har ofta vida klänningar för den där knorren sticker ut i röven. Och då sa intervjuaren, Bengtsson heter han i TV4, går du på barnen också? Och då sa jag att det är det värsta, det att i duschen så ser man att ungarna också börjar få en liten knorr. Va? Så det gäller ju för föräldrarna att inte vara allt för giriga och ta åt sig allt för mycket och skryta allt för mycket där, för då kan de få en riktig jävla svans. Som de ska gå, och det är ju inte roligt heller om de träffar tjejer och de är killar, att de har en pick bak också liksom. Och det sa jag ju på skoj. Dagen efter, eller hela den veckan efter, så träffade jag folk på gatan som kom fram och sa: tack Tommy, hur fan vad bra att du sa att de går omkring med en knorr. För jag känner åtminstone två som bor lite längre ner på gatan som har en riktiga knorra. Och så kände vederbörande en tant på mig och sa: men jag har ingen, sa jag. Jag har ingen heller, sa hon.